Tova Bengtsson är i vinnarcirkeln för att få ta emot pris. Och då är det ett vandringspris i amatörklubbens jubileumsmonté. Och det är också priser ifrån Ronneby Brunn. Hon har precis vunnit med Romo. Grattis! Tack! Vann ni tillsammans igen? Ja, han är häftig. Mm. Och det var liksom inget snack. Du red tidigt till ledningen. Ja, jag kände att han är i den formen att jag ville rida där och jag var bara glad för lite tryck. Även om du tyckte det var bra? Ja, det blev kanske lite väl tryck, men han behöver liksom springa i det här tuffa tempot. Han är stark, men har lite problem. Han har inte fattat vad tävla är. Han är lite seg i järnkontoret. Men nu har han börjat fatta och han tycker det är skitkul. Du är en extra gynnad också av att springa i ledningen, eller? Ja, men precis. Jag tror han gillar det. Slippa tänka på för mycket grejer, utan han bara kan springa där och tycka livet är gött. Mm. Det är bra. Det finns väl många sådana här lopp där han kan stå i voltstart och komma bra till från början. Med tillägg, hästarna lite bakom också, de andra bakom. Precis. Det är ju väldigt skönt att han är så lätt att volta med och man kan bara välja att vraka lopp. Så det är ju skitkul. Härligt. Stort grattis. Tack. Tova Bengtsson, hon har vunnit Ronneby Brunn och amatörklubbens jubileumsmonté tillsammans med Romo.